Ja. Precis. Här har du en annan färg så vi kan ju testa. Du har ingen lila, det är rosa. Har du livförsäkring? Okej. Klara. Vi ska se poängen, har ni där eller styrkan på slaget? Trycka klar. Kör på här. Okej. Ta bort händerna. Så stadigt. Hur kändes det då? 253. Första. Bra jobbat. Vi ska lära dig förhandlingsteknik. Ett par matcher. Vi ska 10 på först. Hård guy.